Shafira Shuguhefer, Matte 2BC Books. Och ett funkishus har formen av en kub. Husets volym är 614 kubikmeter. Hur högt är huset? Så man tittar på en kub då. Skulle försöka rita en kub. Hoppas att jag lyckas då. Och rita den. Penna. Här en, ser vi att den där är kvadrat. Ser så. Där då. Så ni ser redan att det är tredimensionellt på något sätt. Eller så. Så. Och det ska vara volym är 614 kvadratmeter. Kubikmeter. Och 614, och det här är x. X. X betyder det. Så. Om man vet vad är x, så kan man lösa a redan. Så vi tar a. Ja, nu då. X upphöjt till 3. Det är volym. Är lika med 614. Där man tredje roten ur. Av den. Tredje roten ur. Av den. Alltså tredje roten ur på grund av tre där. Tredje roten ur av den. I miniräknare så använder man på det här sättet. Och med miniräknare så kan man använda på olika sätt. Kan man räkna det på olika sätt. Det första sättet är att ni måste skriva 3 först. Och sen shift. Och som ni ser den där pilen uppe, så får ni den här x före. Så har man 614 då. Då har man den där. Eller ungefär 8,5. Eller kan man göra så här. 614. Upphöjt till. Parentes. En dividerat med 3. Det får ni bestämma vad ni vill använda. Så rationella exponenter kan man använda på det här sättet då. Så ungefär. Så skriver jag här nu då. Ungefär x är lika med 8,5 meter då. Hur stor markytan täcker huset? Så den här. Bara den. Så har vi b där. Har vi x gånger x är lika med 8,5 upphöjt till 2 kvadratmeter. Vi pratar om ytan nu. Så om jag upphöjt den till 2. Shift ans, använder jag ans då. Ans är med negativ där. Shift ans. Så att ni ser där. Shift ans upphöjt till 2. Så att ni ser. Här är 72, ungefär 72 kvadratmeter. 0,2 gånger. 72. Nej. Ja, 72. 72,2 kvadratmeter. Det är area, ja. Yes, och se. Kan vi ändra denna. En fjärdedel av väggytan består av fönster. Vilken sammanlagd area har fönstren? Så man har den här då. Och man har väggytan då. Väggytan här. Och det är 1, 2, 3, 4. Så har vi 4 stycken så här. Om vi räknar först den, 4 multiplicerar med 72. Kvadratmeter. Och det fönster är en fjärdedel. En fjärdedel.
Det måste vara exakt samma också. 72,2, förlåt. Den där är 72,2. Så det är ingen skillnad. Därför att om... Är det fyra? Ja, det är fyra. Så väggytan består av fönster. Vilken sammanlagt area har fönster? Sammanlagt är det 72,2 kvadratmeter. Exakt samma som markytan då. Jag skulle kunna förtydliga lite till. Alltså en sida, en vägg så här. Har jag ritat här. Och en fjärdedel av den är fönster. Jag vet inte hur den ser ut. Men en fjärdedel av den här hela väggytan är fönster. Men det finns såna fyra väggar. Och då tar man egentligen en fjärdedel av varje. Så har vi 1, 2, 3, 4 väggar. Så tar vi fyra stycken då. Därför att den här är lika stor som väggarna. Fyra stycken såna. Sen multiplicerar vi en fjärdedel. Därför att varje stycke är en fjärdedel. Och vi har fyra där. Och en fjärdedel, de blir ett då. Det är därför att det är bara den som är kvar.